Har du någonsin sparkat ett stock? Bara för att se på garnidon. Du kommer aldrig hitta en fyrklöver. Genom att ta hand om någon varje sekund. Var ett barn, ha lite cool. Spela baseboll, spela knektar. En lite smuts, kasta stenar. Rita några, kommer med krita. Var ett barn, ha lite cool. Ta några, söka maskar till lunch. Bara var ett barn. För en gångs skull. Har du någon sinkat dig det högsta trädet? Eller till flanen dina vänner med skuldrar? Du har inte märkning om du inte får det i ditt knä. Aj! Eller ditt vingar på